välkomna till en ny video. Idag så är vi i Stockholm. Vi har ett hotell och det är den där Hotel Kungliga. Vi gör en hamburgare med sina... Ja, och sen jag gör det sen en lite. Och jag jobbar här. Chloe, who's the captain? I'm the captain now. I'm the captain now. Så nu har vi kommit ner för att äta frukost. Och vi ska... Vad ska vi göra idag? Kungen och drottningens slott ska vi gå och kolla på. Var ska vi sen? I Gamla stan. Vi ska gå till Gamla stan. Hur smakar det, Chloe? Var den god? Va? Den var ju supergod. Eller hur? Ja, det var kul. Den är jättegod. Står det sedan in på din? Skapa! Okej, okay. Jag heter Benny och inte Vinny. Här har vi persiska torkade frukt, jättesura och söta. Det finns olika smaker. Supergoda faktiskt. Vad tycker du om dem? Du gillar dem? Ja, de sura är jättegoda. Ja, jag älskar också sura. De finns i Kista centrum, eller Kista gallerian. Prova. Mamma, sa vad?
Ser ni? Ja, den är rosa. Ja, det är hjärta i. Ser. Det var en hjärta, jag får kalla. Ja, jättefin. Tack för att ni har tittat på denna video. Lämna tummen upp eller ner och lämna mycket like på denna video. Och en kom och filma här.